Holy fucking crap! Den smällen missar jag. Yeah! Ge järnet! Va? Vad fan var det? Hörde ni inte? Nej. Jaha, vad lätt! Va? Hämtar du lite insiktsnycklar med växelslådan här, Tommy? Är det avgassystemet som är lösa? Ja, det är det som har gjort att det går så igen. Ja, okej. Okay. Ta en närmare fluktare här då. Ja, spara batteri. Jävlar, det är rätt rolig den bilen ändå, det. Fan, det är grymt. Fan, vad han flög! Ja. Ljuddämparen som har lossat då, eller? Lite söligt där, ja, ja. Jag ligger i första, när det direkt när du öppnar ut! Ja! Släng siggen för det helvete! Ja, vem kommer först? Är det Tony eller Johnny Kruse från lackeringen? Frågan är stor. Jag ser att Tony går in på första ring här, vet du. Lägger an. Han drar på rätt bra på rakan. Johnny kommer strax efter med en cancerpinne i munnen. Spring! Ja, får vi pausa tills den har gått igång igen.